skylten parkering är uppsatt får du parkera fritt i 24 timmar om inte annat anges. 24-timmarsgränsen gäller alla dagar förutom lördagar, söndagar, dag före helgdag och helgdag. Under dessa dagar finns det ingen tidsgräns. Så om du parkerar på en helgdag börjar dina 24 timmar räknas först nästkommande vardag. Här är några exempel. Parkerar du 13.00 på en vanlig måndag måste du hämta bilen senast klockan 13.00 på tisdagen. Parkerar du 13.00 på en söndag måste du hämta bilen senast 24.00 på måndagskvällen. Avbryts 24-timmarsregeln börjar dina 24 timmar räknas först nästkommande vardag. Parkerar du 15.00 på en fredag måste du hämta bilen senast klockan 24.00 på måndagskvällen. På vissa platser är det endast tillåtet att parkera vissa dagar och specifika tidpunkter. Detta anges med en tilläggstavla med tidsangivelser. Svarta eller vita siffror utan parentes gäller på vardagar. Detta är vanligtvis måndag till fredag, om det inte är en helgdag som infaller på till exempel en tisdag. Svarta eller vita siffror inom parentes gäller på lördagar och dag före helgdag. Röda siffror gäller på söndagar och helgdagar. Vid den här kombinationen får du parkera i 2 timmar mellan 9.00 och 17.00 på vardagar. Övrig tid gäller den vanliga 24-timmarsregeln för parkeringsskylten som vi gick igenom innan. Om du parkerar din bil här 12.00 på en fredag så måste du hämta bilen senast 2 timmar senare, det vill säga 14.00 samma dag. Om du istället parkerar din bil här 15.00 på en fredag får du stå betydligt längre. När bilen har stått i 2 timmar är klockan 17.00 och 2-timmarsgränsen gäller då inte längre. Den börjar gälla igen nästkommande måndag 09.00 och du måste därför hämta bilen senast på måndag 11.00. Vid den här kombinationen får du parkera endast i 2 timmar från 09.00 till 17.00 på vardagar och från 10.00 till 18.00 på söndagar eller helgdagar. Övrig tid gäller den vanliga 24-timmarsregeln. Om du parkerar din bil här på en lördag måste du hämta bilen senast 12.00 på söndag eftersom 2-timmarsbegränsningen börjar gälla från 10.00 på söndagar. På många parkeringsplatser används parkeringsskiva för att tidsbegränsa parkering. Parkeringsskiva kallas även för p-skiva. Parkeringsskivan används för att visa vilken tid du parkerade bilen. Parkeringsskivan ska placeras väl synlig under framrutan. Så här ställer du in en parkeringsskiva. Om du parkerar inom tiden som anges av tilläggstavlan ställer du in parkeringsskivan på närmast följande halvtimme efter din ankomsttid. Parkerar du innan den tid som anges på tilläggstavlan ställer du in parkeringsskivan på den tid då tidsbegränsningen börjar. Om du parkerar här en vardag 07.00 ställer du in parkeringsskivan på 08.00. Eftersom 07.00 är utanför tiden som anges på tilläggstavlan ställs parkeringsskivan in på 08.00 då tidsangivelsen börjar. Om du parkerar här en vardag 08.05 ställer du in parkeringsskivan på 08.30. Eftersom 08.05 är innanför tiden som anges på tilläggstavlan ställs parkeringsskivan in till nästkommande halvtimme. Ladda ner Trafiko-appen.
I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.